Varmt välkomna till en ny video. I detta avsnittet så ska vi, som rubriken lyder, ta hand om alla ytskikten i köket. Och först ska vi börja i taket, för nu är den här dosan på plats med elkopplingarna. Och det är ett stort märke i taket från väggen som satt här innan. Vi har även lite hål här från lampa som har varit här innan i förrådet, och den ska ju tas bort. Så det jag ska göra nu är att jag ska prima och sen ska vi spackla. Den här skåran ska vi gjuta. Och det vi ska gjuta med är någonting som kallas för husfix. Och det kommer jag berätta mer om senare i videon. Så först ska jag prima här. Och den här primen använder jag för att få bättre fäste av geggan som vi ska trycka in i den här skåran alldeles strax. Nu ska jag fylla i det här hålet med husfix. Och det är en sån här påse. Och detta är något cementgrej som man kan bygga på några millimeter. Så vi ska blanda till den. För när man har lite djupare hål att laga så vill man inte trycka in spackel. För det finns en risk att det bara spricker och går sönder. Så den här produkten ska klara av att bygga lite djupare. Och detta vill du inte ha i ögonen, så det är bra att skydda dem med någonting. Nu har det här stelnat, så vi ska lägga på lite spackel ovanpå. Jag har tejpat en pappersremsa runt här så att spacklet inte ska fästa på skyddslocket. Och sen ger jag till spacklingen runt omkring, och så här blir resultatet. Nu har det blivit dags att måla taket i köket. Och vi kommer köra samma takfärg som i sovrummet. Och det kommer bli 2 lager med tanke på spacklet. Så att vi kör igång. Börjar rolla. Och man ska inte glömma av att blanda färgen innan man börjar kladda med den. Och det görs lättast med en skruvdragare. Det var inte bra. Taket verkar vilja lossna lite här i hörnet. Vi får se vad vi ska göra åt det. Så det gamla putset som har suttit här i förrådet verkar inte vilja hänga kvar längre. Det har suttit här sedan 68, och jag tror inte att tapetborttagarens ånga har gjort den en tjänst. Så ja, det faller isär som ni ser här. Ja, vi får tänka om helt enkelt och spackla det här taket på nytt. För det kommer inte gå att rolla på någon färg här. Det bara lossnar det gamla spacklet. Så det var bara att ta tjuren vid hornen, eller ja, spackelspaden vid hornen, och börja skrapa. Nu är det yttersta lagret av putsen bortskrapad, och så här blev resultatet. Så det är bara att sätta igång. Börja bredspackla tak. Och när jag spacklar taket så använder jag samma teknik som när jag spacklar väggarna. Så jag försöker spackla ett så jämnt lag som möjligt. Och sen om det skulle bli några märken så kan jag rätta till det med ett sandpapper. Så vacker utan spackel. Vad du inte kan förstå. Nu har det gått en dag sedan jag spacklade taket. Så nu på förmiddagen här har jag slipat där jag spacklat och även tejpat för alla elutgångar i taket. Sen har jag torkat av taket lite lätt, och nu ska jag börja stryka på första lagret med färg. Och denna gången gick målningen mycket bättre. Jag är verkligen ingen målarexpert, men man ska inte trycka för hårt, låta penseln göra jobbet, och så ska man försöka måla vått i vått. Så där man redan har målat vill man fortsätta fylla i då. Nu är första lagret på, så nu ska det torka, sen ska vi kleta på ett till lager. Men nu tror jag det blivit tillräckligt med timelapse på att måla taket. Så nu byter vi till något helt annat. Nu ska jag förbereda köksväggarna för tapetsering. Och sen ska vi måla tapeten efteråt.
Så jag sandpapprar på de ställena som jag hade spacklat tidigare. För nu ska vi sätta upp renoveringstapet här i köket. Och renoveringstapeten sätter vi upp för att få jämna väggar. Och här har vi 2 stycken ytterhörn och så har vi ett innerhörn. Och när vi tapetserar innerhörn så har vi lärt oss att vi ska ha ett överlapp på 2-3 cm för att det inte ska släppa. Och på ytterhörnen så ska vi också ha en liten variant. Det som jag läst mig till eller kollat mig till är att man ska ha en skarv, men den behöver inte överlappa. Så jag förbereder alla tapetvårder cirka 247 cm långa. Och sen rullar jag på tapetklister på väggarna. Och för att få vävlimmet i hörnet så kör vi med pensel. Och efter det så skärde jag till en tapetvård som ska upp på den här väggen som är närmast. Och efter det så använde jag den andra delen av tapeten och satte den i skarv med den första. Nu har vi kommit fram till den svåraste delen på väggen och det är bakom vattenrören. Och det är de här fästena som vattenrören sitter i som gör att det blir väldigt smalt att få in en tapet där bakom. Så man skulle egentligen kunna skruva loss dem, men de här skruvarna är så gamla och de är inärgade i de här rören typ, så att jag vill inte röra de fästena. Så det är mycket pill, men till slut så kom tapeten igenom. Så när tapeten var på plats så gjorde jag ett snitt från taket hela vägen ner till golvet i höjd med fönsterkarmen. För att få in tapeten snyggt bakom fönsterlisten som ska på sen. Tyvärr så laddade batteriet ut på kameran igår, så jag tapetserade klart köket utan att filma. Så här blev resultatet. Och nu är det en del skarvar som är synliga och några ställen där jag gnuggade lite för hårt på tapeten. Och det kommer jag åtgärda med vanligt finspackel, fylla i de ojämnheterna och efter det så ska det på målarfärg. Nu är alla skarvar spacklade och det är dags att ge sig på den här delen av väggen. Och för att få skarpa hörnen här på väggen så ska vi ha såna här skyddslister runt om. Och så spacklar vi över. Och så lägger vi ingen tapet här, för det är väldigt svårt att tapetsera på det här sättet. Utan vi kommer bara gå på spackel. Så först ska vi rengöra ytan och sen ska vi spackla på. Så jag skrubbade väggen med ljummet vatten för att få bort alla limrester och gammal tapet. Så nu ska jag klippa till de här listerna som ska sitta på väggen så att de blir rätt längd. Så jag börjar med att spackla hörnerna för att sen få på de här skyddslisterna. Och det ska ju vara lister runt hela valvet, så jag använder mig av de här spillbitarna från sidolisterna och satte uppe på, och det funkade bra. Så jag började med spackel under till och sen så spacklade jag in listerna utanpå. Och här är resultatet. Nu ska jag slänga på en grundfärg. Det kommer bli ett vitt kök och gråa luckor. Så vi kör på en vit grundfärg och sen så kör vi på med en vit väggfärg. Och jag använder mig av samma färgburkar som jag målade sovrummet med. Och har ni missat när jag bygger klart sovrummet så får ni gärna kika på den videon. Den finns på kanalen. Nu har spacklet torkat med listen under, skarpa fina kanter.
Så nu ska jag slipa ner det här lite grann och sen ska vi lägga på färg. Det är bra eller dåligt? Detta var allt som jag hade erbjuda i detta klippet. Nästa avsnitt så ska vi lägga golv här i köket. Det är väldigt svårt att hålla tidsplanen här. Det är väldigt mycket att göra. Men det rullar på. Det görs mycket projekt i sidan av. Vi har hållit på med toaletten nu under tiden medan jag har gjort köket. Imorgon flyger jag och Alexandra till Umeå. Så det kommer inte bli så mycket renovering då. Så det kommer troligtvis dröja ytterligare 2 veckor till nästa klipp kommer ut. Men hoppas ni har en kanonsommar. Ut i solen nu. Ha det bra.